Okej, då ska vi titta på linjära samband och vi ska börja med begreppet proportionalitet, och det vet jag att ni har stött på tidigare. En proportionalitet eller ett proportionellt samband, det går alltid genom origo och har en viss lutning som beskrivs av det så kallade k-värdet eller proportionalitetskonstanten. Och jag drar här en rät linje som är en proportionalitet. Den går genom origo och alla proportionaliteter kan skrivas som y är lika med en konstant gånger x. Och vi har ju y-axeln här och vi har x-axeln här. Vad är då det här k-värdet och hur kan vi se det i vår graf? Vi kan välja ut ett område vilket som helst. Och så ser vi till så att vi förflyttar oss ett steg i x-led. Till exempel här, där har vi ett steg i x-led mellan 1 och 2. Och så ser vi hur högt upp förflyttar vi oss i y-led när vi tar ett steg framåt i x-led. Och då ser vi här att vi har förflyttat oss från denna punkten 2 steg i y-led. Det här kallar man för delta x och det är helt enkelt bara den i x och det är då 2 minus 1. Så delta x är lika med 1 och det här kallar vi för delta y och skillnaden i y-led det är 4 minus 2 så det är 2. K-värdet kan vi då bestämma som skillnaden i y-värde delta y dividerat med skillnaden i x. Och i vårt fall så blir då k lika med 2 dividerat med 1 och det är lika med 2. Så den här proportionaliteten är alltså y är lika med 2x. Vi ska dra en annan proportionalitet också. Och då ändrar vi lutningen så att vår nya proportionalitet ser ut på det här sättet. Den startar förstås i origo och så går den genom punkten 4, 1. Och vi kan göra på samma sätt. Vi tar det här värdet, punkten 4, 1. Och så kallar vi det för delta y. Och det är i det här fallet 1 minus 0. Det är 1. Och så tar vi delta x. Och det är då 1, 2, 3, 4. Och sen så kan vi beräkna k som delta y dividerat med delta x. Och då får vi att k är lika med 1 delta y dividerat med delta x 4. Och det här funkar jättebra att skriva så. Då kan vi skriva att den här proportionaliteten den är y är lika med 1/4 gånger x. Eller om vi vill bara x dividerat med 4. Det som är viktigt att komma ihåg med proportionaliteter det är ju då att alla proportionaliteter kan skrivas just på detta sättet. Y är lika med k gånger x. Det har vi här. Y är lika med 2 gånger x. Och det har vi här också. Y är lika med 1/4 gånger x. Okej, vi tar och tittar vidare på räta linjer. Räta linjens ekvation, det är ett linjärt samband också, men det är ingen proportionalitet. Vi ska börja med att dra en rät linje. Den går genom punkten 0, 1. Och jag ska dra in den så här. Där har jag en linjär funktion.
Linjära funktioner kan man skriva y är lika med kx plus m. Vi kan börja med att bestämma k-värdet. Det gör vi på exakt samma sätt som vi gjorde med proportionaliteten tidigare. Vi har ett delta x och vi har ett delta y. Och vi ser att den här punkten, den heter 2, 3. Den här punkten, den ligger på linjen. Den här punkten ligger på linjen och den heter 1, 2. Vi kan då bestämma k genom att ta skillnaden i y-led. Då har vi 3 minus 2. Där har vi delta y dividerat med skillnaden i x. Vi startar med denna punkten, 2 minus 1. Och då får vi här 3 minus 2 är 1, 2 minus 1 är 1, 1 delat med 1, k är alltså lika med 1. Kan vi skriva här att y är lika med 1 gånger x, och det skriver vi bara x. Sen tittar vi, var någonstans skär linjen y-axeln? Jo, det gör den när y är lika med 1. Och det är just det som är m-värdet. Var någonstans linjen skär y-axeln? Så våran linje som jag har ritat här, den har ekvationen y är lika med x plus 1. Vi ska dra ytterligare en linje. Och den ska gå så här. Och för det första så ser vi att det är nedförsbacke när vi går i positiva x-riktningen. Alla sådana här nedförsbackar, de har ett negativt k-värde. Alla uppförsbackar har positivt k-värde. Vi tar och tittar på m-värdet. Vi ser att den skär y-axeln då vid minus 1. Och då är det detta som är m-värdet. Vi kan börja med det nu. Ja, då fortsätter vi. Då hade vi m här minus 1. Därför det är då i det y-värdet som linjen skär y-axeln. Och så beräknar vi k-värdet. Vi har en punkt här som ligger på linjen och vi har en punkt här som ligger på linjen. Den här punkten, så här, då har vi delta x här och vi har delta y här. Denna punkten, det är 2 minus 2. Denna punkten här, den är 0 minus 1. Då beräknar vi k-värdet. Det är skillnaden i y dividerat med skillnaden i x. Så minus 2 minus 1. Då har vi skillnaden i y och så tar vi 2 minus 0. Och då får vi minus 2 plus 1. Det är minus 1 delat med 2. Det vill säga minus en halv. Och nu har vi rätta linjens ekvation. Y är lika med minus en halv minus x minus 1. Eller om vi vill minus x delat med 2 minus 1. Så, tänk på k-värdet bestäms genom att man tar skillnaden i y-led dividerat med skillnaden i x-led. Skillnaden i y-led dividerat med skillnaden i x-led. Är det uppförsbacke så är k-värdet positivt. Är det nedförsbacke så är k-värdet negativt. M-värdet är alltid den punkt på y-axeln
där linjen skär y-axeln.